Jag fick nyss en fråga ifrån Alexander som är medlem på kanalen. Hur kollar man upp om en aktie är bra? Och då fick jag en idé. Varför inte göra en enkel checklista för att kolla upp om en aktie är bra? Men också om vi vänder på det. Hur kan vi kolla upp om bolaget är dåligt? Så att vi kan undvika att köpa en dålig aktie. Självklart så vill vi tjäna pengar. Men vi vill ju också undvika att förlora pengar. Så, i den här videon så kommer vi först gå igenom min checklista för att se om aktien är bra eller dålig. Vi hoppar rakt in. Den första punkten på checklistan, som är den absolut enklaste men också viktigaste, det är bolaget lönsamt? Alltså går de med vinst? Och det är ganska enkelt att kolla upp ifall ett företag går med vinst. Du gör bara så här. Här tar vi exempelvis Volvo. Sen när du är inne på Volvo, då ser du här nedanför att det finns ett P-tal. Och här ser du att det är plus, alltså det är 11. Och det betyder att företaget går med vinst. Hade det istället stått ett minustecken framför, då hade de gått med förlust. Men sen finns det ju också vissa undantag, till exempel investmentbolag och fastighetsbolag. Om det är ett sådant, då kan det stå ett negativt P-tal och det behöver inte vara någonting dåligt med det. Tänk på det! Så nu när vi vet att bolaget går med vinst, vilket är bra, då vill vi ju ta reda på ifall företaget växer. Alltså, är det en tydlig tillväxt i företaget? Och det kan vi kolla ganska enkelt på till exempel börsdata, alla bolag och liknande tjänster som visar företagets utveckling. Räkneexempel. Här har vi alltså Kalmar Kebab. Som ni kan se, ökande omsättning. Fler kebaber säljs. Nice! Och om du inte vet vad omsättning är så betyder det hur mycket företaget har sålt för. Om jag till exempel säljer kebab, säljer jag en kebab för 100 kronor, då är min omsättning 100 kronor. Det är alltså vad man säljer för, hur mycket man har sålt för. Och det man vill, det är ju att man vill ju investera i företag som har en tydlig tillväxt som ökar från år till år. Så att våra aktier går upp i värde i och med att deras vinst ökar över tid. Men en sak som är bra att tänka på är att företag kan ju ha en växande omsättning men ändå öka sina kostnader. Så därför är det bra att känna till att de är fortsatt lönsamma, att de gör vinst men också att vinsten ökar. Ifall vinsten minskar medan tillväxten, alltså omsättningen, går upp så kan ju det vara någonting som är lite negativt, en liten varningsklocka. Punkt nummer 3 som är bra att hålla koll på, det är ju ifall vdn eller de som är i styrelsen på företaget äger aktier. För varför vill du köpa aktier i ett företag om inte chefen eller de som driver bolaget äger aktier själva? Det kan man ganska enkelt ta reda på ifall man söker på Investor Relations, för att företaget själva brukar presentera det här på sina investerarsidor. Alla företag som är noterade på börsen måste ha sådana här Investor Relations-sidor, så googla företaget plus Investor Relations för att hitta den här undersidan. Här till exempel på Volvos sida så kan man gå in på vd och koncernledning. Till exempel så har vi Martin Lundstedt här som är vd för Volvo. Klickar vi in på honom så ser vi att innehav, eget och närståendes, han äger alltså 223 755 B-aktier i, alltså Volvo B. Sen hittar vi också den här Jan Gurander som jag antar är då vice vd. Han äger bara 83 306 B-aktier. Men det är ändå ett gott tecken för att de äger aktier. För vissa andra företag så kan det vara så att vissa i ledningen, till exempel vd och andra, inte äger några egna aktier i företaget. Och det skulle jag se som en stor varningsflagga. Punkt nummer 4 då, värdering. Vad är en rimlig värdering? Och det är ju en jättebra fråga. Normalt sett så brukar man säga att en rimlig värdering för ett företag är PE 10 till 20. Alltså, hittar du en aktie som är värderad till under P 10, då kan man ju fråga sig, är det här ett fynd eller är det en value trap? Över P 20 kan ju alltså betyda att aktien är dyr och under 10 kan ju alltså ses som att aktien är billig. Men det finns ju såklart undantag. Ett exempel är ju till exempel Ferronordic som är ett svenskt bolag som har haft affärer med Ryssland.
Alltså en stor del av deras affärsmodell har varit att göra affärer med Ryssland eller i Ryssland. Och i och med kriget, ja, då har ju aktien sålts av en hel del. Så den här aktien handlas till PE 1,5. Och varför då? Jo, därför att det kan ju vara så att de har gått ut ur Ryssland, vilket betyder att deras vinst kommer att minska över tid. Vilket betyder att den nuvarande värderingen till P1, 1,5, ja, det kanske inte är rimligt alltså. Eftersom att vinsten kommer falla framöver så kommer ju då värderingen att bli högre framåt sett. Det är i alla fall vad marknaden tror. Sen vet inte jag vad som kommer hända liksom. Så man måste alltid djupdyka och läsa på lite innan för att förstå varför värderingen är som den är. Och då kan man ju också fråga sig, vad är rimligt värderat? Ja, för det är ju olika för olika bolag. Tänk också på tidigare som jag sa att P-talet kanske inte gäller just för investmentbolag och fastighetsbolag utan är för mer generellt alla andra aktier. Och har du företag som jag äger ju en del företag i min aktieportfölj som inte går med vinst. Och då blir ju P-talet skevt så då måste man ju värdera det på något annat sätt. Då finns det ju till exempel PS-talet och det står ju för price delat med sales. Det betyder alltså att man kollar på hur mycket är det värderat sett till sin omsättning. Ett räkneexempel. Så om ett bolag skulle ha en omsättning, alltså en försäljning på 1 miljard och deras börsvärde just nu är på 1 miljard, då skulle ju PS-talet vara 1. Och det vi har sett tidigare år, det är ju att vissa företag, alltså tillväxtbolag, har handlats till väldigt höga price-sales-tal. Därför att man har förväntat sig att de här företagen ska växa så pass mycket i framtiden. Så här är det ju bra ifall du läser på lite om olika aktier i olika branscher, vad som är en rimlig värdering och vart företaget är i sig. För det här är extremt individuellt beroende på vilken aktie. Punkt nummer 5, det är, har bolaget en tydlig moat? Vad man menar med moat, det är helt enkelt att ett företag har en konkurrensfördel jämfört med sina konkurrenter. En ekonomisk vallgrav. Att deras affärsmodell är tillräckligt sticky. Till exempel Apple, de bygger ett ekosystem, alltså iPhones, Macbooks, iPad. Det menas alltså att du älskar produkterna så pass mycket att du vill ha nästa produkt, du vill ha den därefter och du vill inte gå över till konkurrenterna. De låser in dig i sitt lilla ekosystem och det gillar de. Det är en tydlig moat. Eller ta till exempel Avanza. Ja, vallgraven där, det är ju att om du sätter in dina sparpengar på Avanza så är ju chansen ganska hög att det är just Avanza du ska använda och inte Nordnet. Eller tvärtom. Bankerna har ju en extremt stark vallgrav i att det är ganska jobbigt att flytta sin lön till en annan bank eller att flytta sitt bolån till en annan bank, byta sina autogiron och liknande. Så att bankerna har ju en stark vallgrav i att det är inte så ofta man orkar byta bank. Det är en tydlig vallgrav eller moat. Och det här är någonting som är ganska nyttigt att titta på när man analyserar olika aktier. Punkt nummer 1. Går bolaget med vinst? Punkt nummer 2. Växer bolaget? Har de en tydlig tillväxt? Punkt nummer 3. Äger vd och styrelse aktier? Punkt nummer 4. Är aktien rimligt värderad? Eller alltså så att den inte är för högt värderad? Punkt nummer 5. Har bolaget en tydlig moat eller ekonomisk vallgrav? Så det var en enkel checklista på 5 stycken tips som du kan titta på och tänka efter när du liksom analyserar för att hitta bra bolag. Gillade du de här tipsen så tryck på tummen upp. Och jag vill också ge ett stort tack till dig som är medlem men också du som tittar på kanalen även om du inte är medlem. Ha det så gött så ses vi i nästa video. Ha det gött. Ciao! Det är bara ett räkneexempel. Okej.